La guerre, Eric. Är du seriös, Erik? Ja. Är du seriös? Du. Jag har inga ord för det. Slå. Skjut då, Erik! Bara titta på han! Tänker det är fan sjuk. Han hoppar ner och... Så du legit what? Jag såg det. You have to... Åka connecten nu, fan. Är du seriös? Planta för short nu. Planta för short. Oh my fuck. Men är du dum i huvudet, Erik? Jag kan inte planta. Men jag har plantat i hörna, du såg mig förra hundan! Du är så dum i huvudet! Oh my god! Du är så dålig! Kolla nu! Titta nu! Han kan inte heller! Hörnan! Oh my god! Han är där också! Oh my god! Ja, nu kommer han komma och döda honom. Åh, oh, han är aslång på. Nej, han är safe. Oh my god!